Kalle Moreus, ny programledare för Så ska det låta. Hade du trott det här för ett år sedan? Nej, verkligen inte. Jag trodde det var ett skämt när de ringde. Men jag förstod ganska omgående att det var på riktigt. Vad gjorde att du tackade ja? Ja, jag tänkte att det här är ju en utmaning faktiskt. Och sen är det också en väldig ära att få den här frågan. Man känner att det var på sin plats faktiskt att tacka ja till det här. Jag har varit väldigt glad och väldigt stolt över att få frågan. Hur kommer du att prägla det här programmet, tror du? Ja, det återstår att se. Jag ska försöka bara vara mig själv som vanligt. Jag kan inte spela någon roll eller sådär och förställa mig och vara på något annat vis. Utan jag ska bara gå in och göra min sak. Nu är det ju så här att det här programmet handlar ju kanske inte så mycket om programledaren. Det ska ju handla om artisterna som är med faktiskt. Jag ska ju föra saker från A till B, så att det är lite skillnad mot för vad jag håller på med annars. Men det här är väldigt kul. Vad kommer vara den största utmaningen, tror du? Jag tror att man, alltså det som när man jobbar med tv och så här, så är ju, finns det ju en massa små saker som alla vi kämpar med. Min personliga lilla grej är ju det att inte jag ska upprepa mig hela tiden och säga samma ord. Och jag har för lätt att säga ordet fantastiskt och sånt där liksom. Så det är lite sån utmaning att försöka fylla på det här registret av superlativ. Och alltså, sen rent programmässigt sett så är det ju liksom att jag måste ju få till någon förnying i det här programledarskapet. Jag ska ju inte försöka gå in och spela Peter Settman eller vara Peter Harrison, utan jag måste ju försöka göra min grej liksom. Å andra sidan är det ju så här att det här jobbet består ju av ett visst moment. Så lite lika blir det ju ändå liksom. Vad ser du mest fram emot då? Jag får träffa alla kollegorna som kommer hit. Det är ju otroligt roligt. Träffa alla artister och sen vara här med musikerna och som spelar i bandet, som är mina gamla vänner sedan 20-30 år tillbaka. Det är som en enda stor familj här. Pianisttjejerna är ju fantastiskt trevliga. Det gäller att ha roligt. Att gå in och ha roligt själv, då har alla andra roligt. Står jag där och surar och muttrar, vilket jag har lite lätt för att göra ibland, så blir det ju programmet så också. Så nu ska vi försöka sparka upp tempot och skratta och ha roligt.